Jag ska hitta ett numeriskt närmevärde med 3 korrekta decimaler för det här gränsvärdet. Och det jag gör då, det är att jag låter det här h vara ett tal, inte noll, men ett tal väldigt nära noll. Så jag låter då h vara lika med 1 multiplicerat med 10 upphöjt till minus 9. Så då får jag att limes h går mot noll av det här, det är då ungefär detsamma som att räkna ut den här då, 7 upphöjt till 1 gånger 10 upphöjt till minus 9 minus 1 delat med 1 gånger 10 upphöjt till minus 9. Och det här då är ungefär detsamma som 1,946 om jag räknar det här på miniräknaren. Det jag ska vara noggrann när jag räknar det här på miniräknaren är att jag sätter en parentes här uppe i täljaren. Om jag slår allt på en gång, för annars kommer miniräknaren att tänka lite fel.